Ta din medicin. Genom teknik för äldre har Aliato fått möjligheten att färdigställa Tryggehemmet. Tryggehemmet kan ge stöd i vardagen genom påminnelse, exempelvis som röstmeddelande eller pipljud. Information kan också skickas till närstående eller vårdpersonal. Påminnelserna är lätta att anpassa till Ingegärds vanor och rutiner. Tryggehemmet ger också ökad säkerhet och trygghet genom att Ingegärd kan få påminnelse att stänga av vattnet genom både ljud och bild. Stäng av vattnet i badrummet. Men det kan också ske automatiskt. När Ingegärd går och lägger sig eller går hemifrån kan Ingegärd få ett status över hemmet där systemet kontrollerar alla funktioner. Kontrollera balkongdörren. Och Ingegärd uppmärksammas på att något är fel. Det är enkelt att ändra reglerna i ett webbgränssnitt så att det anpassas efter individuella behov. För att ge Ingegärd en ökad trygghet har hon en återkoppling på att hon har kallat på hjälp, både som ljud och ljus. Hemtjänst kommer snart och hjälper dig. Trygghemmet består av en internetuppkoppling, en box och olika sensorer. Idag köps det på Aliato, men vi har en förhoppning att det ska komma ut som hjälpmedel och eller bostadsanpassning och att det ska förskrivas av arbetsterapeuter. Men vi ser också att det finns intresse från fastighetsägare att stoppa in det i olika trygghetsboenden. Och vi ser att tekniken är möjliggöraren för att man ska kunna bo kvar hemma så länge man vill eller där man vill vara.